flyga helikopter. Titta Gabriel och Hara. Polisbil. Massa poliser. Kolla! Kolla där, en brandman. Och en brandbil. Wow, kolla, kolla, kolla. Titta. Bam, bom, bam, bom. Titta, du springer om, du springer om. Det kanske brinner någonstans. Oh, här är han som jobbar på brandbilen. Titta där borta. Bam, bam. Wow! Ska vi gå och titta? Gå med och titta här. Och där borta är de också. Oh. Wow! Oh, kolla, kolla! Gabriel, titta där, en brandbil. Va? Wow! Titta alla pampor!